Mellankrigstiden. Det förödande första världskriget med miljoner döda tar slut 1918 och en tid som man brukar kalla mellankrigstiden tar vid från 1919 till 1939. Mellankrigstiden brukar omfatta vad som händer under perioden mellan två världskrig i Europa och USA. Perioden inleds med att många blir demokratier, men det är väldigt få som har demokrati kvar mot slutet av perioden. Segrarmakterna i första världskriget var USA, Storbritannien och Frankrike. Förlorarna i första världskriget var Tyskland, Österrike, Ungern och Osmanska riket och till viss del även Ryssland som förlorade en hel del landsområden. Tyskland får skulden för att första världskriget bröt ut 1914 efter skotten i Sarajevo. Tyskland får, som nämndes på förra bilden, ett stort skadestånd i knäet att betala till det som vann kriget. För att kunna betala tvingas man till att trycka upp sedlar i stor skala. Hyperinflation kommer som en följd av detta. Hyperinflationen leder till att pengarna blir värdelösa. Under det glada 20-talet började människor få tillbaka hoppet. Framtidstron växte under det glada 20-talet. Ekonomisk tillväxt började ta fart under det glada 20-talet. Den stora depressionen inleds med börskraschen 1929 där börserna i New York kraschar. Massarbetslöshet och ekonomisk kris följer i spåren av börskraschen 1929. Extrema partier går framåt kraftigt 1932 i Tyskland. Kommunisterna och nazisterna går starkt framåt. Demokratin avvecklas 1933 i Tyskland. Tyskland börjar strax därefter föra en mycket aggressiv utrikespolitik. Judeförföljelserna inleds och 1938 inträffar kristallnatten där nazister gav sig på judiska butiker till exempel i Tyskland. Mellankrigstiden tar slut 1939 när andra världskriget inleds när Tyskland attackerade Polen.